Då var det dags för tävling här i köket. Proffs mot amatör. Och på vår amatörsida har vi ingen mindre än... Jonas. Yes. Från RMM. Trevligt. Och på vår proffssida har vi Filip. Tjena! Ja, Filip från Sveriges Mästerkock YouTube-kanal och... ja, vad mer ska man säga? Hata och introducera. Proffs räcker. Ja. Och så det kommer gå till idag då. Det här är min idé och det är för att jag är jävligt hungrig idag. Så att jag kommer vara domare på det här. Jag kommer att smaka vad ni kommer göra, vad ni ska laga. Exakt. Mm. Och det ni ska göra är en trerätters. Nej. Ja, så tre olika rätter. Jag och Pontus kommer vara domare. Mm. Får vi se skillnaden då, mellan en amatör och ett proffs? Exakt. Jag är nervös för att jag vet att du är bra. Du är typ RMM:s kock har jag hört, eller hur? Ja. På något sätt, det känns som att jag inte har något att förlora heller. Jag har inget att förlora. Grejen är det, jag vet ju inte vad vi ska laga. Nej. Det är exakt. Jonas har ju ett fördel, för han har faktiskt köpt maten här. Precis. Som ska lagas. Jag har bestämt vilka rätter det är som ska lagas. Ja. Exakt. Men hörni, innan vi satte igång tänkte jag bara säga, vilket är kockens favoritredskap? Det är väl hatten, va? Hatten, exakt. Nej, jag tänker på knivarna, hörni. Ni får varsin kniv här av mig. Aha, jävlar. Jajamensan. Får varsin kniv. Okay. Och Pontus, du får också. Nej. Ja, absolut. Det här är jävligt snyggt. Oj, oj, oj. Jävlar. Det här var jag inte beredd på alls. Boom! Nej, det var ju helt plötsligt, det blev ju värt det. Nu är vi lika. Ja, jävlar. Jaxell Sen kockkniv heter den. Det är den jag använder mig av hemma också. Tack så mycket. Sända man själv. Härligt, härligt. Ja. Stort tack. Då sätter vi igång, eller? Ja, då sätter vi igång. Jag piper iväg och ni börjar. Absolut. Ta det på showen, Jonas. Ja, förrätten. Ja, det ropar ju Skagen, eller hur? Vad tycker ni? Ja, man kollar lite snabbt ser det ut som Skagen. Du får ju gissa helt enkelt. Har du någon slutgiltigt? Ja, absolut Skagen då. Ja, det är citron i räkor. Ja, det är Skagen. Det är Skagen. Det är svingott. Det är Skagen. Älskar Skagen. Det är ju någon sorts förrätternas förrätt på något sätt. All right. Ja, vi sätter igång. Jag kommer att börja med själva majonnäsen faktiskt. Ja, det är ju någonting som man kan se här att det finns ju ingen färdig majonnäs. Nej. Så att man har inget annat val. Ska man ha majonnäs då måste man göra den själv. Och hur gör man det på bästa sätt? Ja, så man tar ju rapsolja och lite äggulor. Exakt. Och så vispar man för exakt. Det mesta. Sen är det lite andra dijon. Kommer ha det? Det kan man ha, absolut. Vi får se om jag har det eller inte. Okej, okay. Spännande. Mm. Okay. Vi har en timme på oss och lösa det här. Det är ju ganska... Ska vi säga en halvtimme istället? Nej. Kom igen. Okej, vi tar en halvtimme. Boom, okej. Okay. En halvtimme. Vad gör du, Jonas? Nej, värmer upp. Kolla det sen, jag ser det bara. Men det är ett bra sätt det där. Ja, det är fint. Jag kommer att börja med att klicka in ett ägg här. Och ett helt ägg. Varför? Ett för att det funkar. Ägg. Ja, det funkar faktiskt. Det kommer att binda mycket snabbare. Sen kommer jag precis som du sa, grymligt att John senap här. Fan, det går det snabbt. Det är så. Okej. Sen så kommer jag att salta. För det här, jag kommer att ge lite tips nu också, tänker jag mig. Salt, Jonas. Ja. Har man i det i början tillsammans med äggulan och den här dijonen så kommer den binda mycket lättare. För det aktiverar typ proteinet om man ska gå in på nördigheter. Sen så kör jag lite olja här nu då. Den här ser ni dem här. En perfekt slagen majonnäs. Gick det sådär på? Det gick sådär snabbt. Nu ska vi bara smaka ihop den här. Okej. Okay. Vadå? Ja. Jag står fast vid min strategi i alla fall. Det gör du rätt i. Jag tror ni kommer smaka godare, det tror jag i alla fall. Viktigt också när man lagar mat är att alltid smaka av, det vet ni redan om. Säkert men. Bra med sälta här i. Jag vill ha lite vinäger i form av vitvinsvinäger. One eternity later. Ska jag hälla eller? Ja, kanske. Om du har tid över. Lite bara, det måste vara droppar. Sådär, det blir perfekt. Syra är också en viktig grej att jobba med också när man lagar just mat. Ja, men en trevlig frisörhöjare tycker jag personligen. Vad känner du om det, Jonas? Vad sa du, frisör? För du blir lite svettig. Nej. Vi kommer inte behöva så mycket i den här skagen, tror jag, för det är bara till kulan och Pontus ska käka. Så man bara hackar upp löken. Hur hackar man lök? Det här kan ni förmodligen redan. Men om ni inte ser det så gör man så här. Att man bara går försiktigt så här. Så, och så lägger man i en snitt här, lite snyggt. Boom. Och sen så skivar man bara upp det så här. Lite tunt så har man fina, härliga... lökbitar. 3:28 AM. Gör det bra? Det här är skitkul ju! Sådär då Jonas, det börjar ta sig lite grann. Vad säger du om den här handslungade majonnäsen? Den är ju fan magisk. Det är bättre än min kanske. Ska vi se hur ser konsistensen. Så är min. Tjock och härlig och fin. Och din är... Min är ju... tjock och härlig och fin den med. Ja, precis. Ja, precis. Det gick ju på båda sätten. Ena tog en halvtimme, den andra tog en minut.
Det är väl skillnaden. Ja. Sen är ju smaken, exakt, kan ju komma in däremellan. Det kommer smaka kanske lite mer maskin. Men vad letar du i en skagen när du ska äta en skagen? Vad är det du kollar efter? Mängden faktiskt, mm, skulle jag säga. Hur mycket får man på restaurangen? Hur mycket får jag för pengen? Ja. Om den inte ens kan lagas, då är det ju bara slänga liksom. Det är bara att jag slänger när de inte kan lagas. Oh. Ja, ja, precis. En, två, tre, fyra, fem. Vad fan gör det? Sex, sju. Så det här är den vi har att jobba med idag. Vars 11,5 räkar. Hur många tuggor det är? Typ 2? Ja, det är det som är problemet. Du vill ha mängd. Ja, exakt. Du kommer ju bara servera hela denna här och bara ha i räkorna där i. Det kommer bara bli en fylld majonnäs med lite räkor. Med smak och räkor. Kulan, du ska ju avgöra dig. Jag vet. Nu får du får kolla. Ska jag kolla? Absolut, varsågod. Boom! Två stycken härliga skagen. Okej. Okay. Direkt på upp, alltså... Det här är väldigt fint, skulle jag säga. Det här ser jävligt fint ut. Okay. Det här ser också fint ut, men det ser inte jävligt fint ut. Okay. Det här är också läskigt att säga, för tänk om jag snackar skit till proffskockarna. Liksom. Jag kan ju medvetet ha gjort. Ja, kanske. Men det ser jäkligt smart ut båda två, alltså. Ja, men jag vet ju vem som är vem. Tror jag. Det känns dömande på mig. Ja, det är ju exakt det du ska göra. Du ska ju döma. Ja, precis. Ja, men jag går in direkt. Mm. Börja med den här. Fan, jag är nästan lite sugen på att äta jag också. Ja, man blir hungrig när man har stått här och svept runt med räkor. Jag har sett så på Mästerkock, man tar ju väldigt, väldigt små bitar. Just det, ja, men det är för att det ska vara så jävla pretentiöst. Jaha, inte eller att peka, man ska säga så lite fint ut. Så, ja. Okay. Han får vara först ut med... Det var lite sensuellt bite där, eller hur? Nu har den här klassiska toast-skagen-smaken. Toast-skagen-smaken. All right. Jag säger ingenting. Nej. Du smakar bara. Smakar bara. Så slipper jag snacka skit om dem. Smaka och håll käften. Exakt. Okej, okay. Då kör vi. Båda väldigt goda, alltså. Vad är största skillnaden då? Men fan, jag är inte bra på sånt här heller. Jag snackar om det, så här matbilden och sånt där. Ja. Den här var ju godare, tycker jag. På vilket sätt? Ja, jag tyckte om brödet mer. Det var krispigare på något sätt. Okay. Mer smaker också. Den här var lite rinnig i såsen. Eller vad, säger. Och vad kallas den såsen? Det här är skagen. Jo, det här är röran. Majonnäsen. Det kan jag tänka mig, det är det som är lite rinnigt i den här. Den här vinner ju hästlängder i upplägg. Ja, men nice. Ja. Det här är min. Ja. Är det det? Jajamän. På riktigt? Mm. Ja. Oh, jävlar, jag tänkte gå andra håll bara för att säga. Vad det är sjukt. Den här är så, jag tycker den var jävligt snyggare alltså. Är det ja, men jag försökte. Gratulerar Jonas. Åh oh, jävlar. Ja, det satt. Ja, jag ska skjuta det här. Ja, nej fan. Det är tydligen bättre. Jag tyckte den var godare. Det tyckte jag. Sen fick jag, såhär, jag vet. Jag visste jag. Trash talk i totalt. Ja, verkligen. Nej, men det är okej. Jonas. Okej. Okay. Nej, det är min, det där. Det är det? Ja, det där är jätte... Fan vad jag fick nog börja noga där. Jag bara, nej, det är inte... Jag tänkte upplägget hade kunnat köpt att du hade lagt till extra mycket krut i. Men sen är vi välkomna till smaken, för fan. Det här var inte det. För fan. Nej, det där är Philips. Det där är min. Sådär, då är vi vid varmrätten helt enkelt. Och det här kanske inte är den mest traditionella trerättersmiddagen som vi kommer laga här idag. Jag är inte ute från det jag säger heller. Nej, vad tror du att det är vi ska laga? Ja, vi ser ju bojabröd här, så lite köttfasta, lite bacon och lite ost. Ah, vi snackar hamburgare såklart. Ja, eller? Det stämmer. Helligt. Det blir en hamburgare till varmrätt. Ja, vi sätter väl igång direkt, eller hur? Precis, jag har valt ut alla de här ingredienserna, så du behöver inte använda allt. Nej. Men du får göra det om du vill. Det får du också. Ja. Kommer du göra det? Kanske. Ooh, spännande svar. Jag siktar in mig på de här härliga fina biff-tomaterna. Kolla vad fina här de är. Jag kommer att börja med att skiva ner lite lök. Jag börjar faktiskt också där. Fan, vet du vad jag ska göra innan Jonas säger det? Jag ska karamellisera lite lök. Ja, exakt. Nu kunde jag ha sagt det, men vi har gäster här så att nu får man får vara lite trevlig liksom. Vad tycker ni där hemma i den godaste bojan? Och vad är det godaste tillbehör? Skriv en liten kommentar där nere. För Jonas och jag kommer förmodligen göra helt annorlunda burgare. Ja, alltså jag tycker om man ska göra en bra burgare då vill man inte blanda in för mycket konstiga grejer. Nej, verkligen inte. I med löken, i med en liten skvätt rapsolja. Och sen ska man sänka värmen och låta den gå långsamt och härligt. Vet du vad, jag saltar i alla fall. Sådär. Här är lite tips där hemma också. Spara på lådan
Och så här, om ni ska blanda färs, blanda i den istället. Salta lite grann, höjga in lite det ni ska göra. Jonas, du känns lite lost. Nej, men jag försöker bara hänga med. Jag har inte, alltså jag kan inte riktigt förklara allt jag gör på samma sätt som du. Vi leker, vi är tv-kockar nu. Så nu står du och skalar vitlök. Berätta nu vad du gör. Precis. Nej, men man skalar vitlöken på grund av att när man har skalet på den så är det väldigt otrevligt. Det är en annan textur, så man måste ju undgå den på något sätt. Ja, håller med. Då är det ju dags att slänga skalet i en papperskorg. Här. Där har vi en papperskorg. Jag har också en bunke du kan slänga igen. Har du en bunke också? Det kan man. Man kan välja bunke eller papperskorg. Det spelar ingen roll. Det är helt valfritt. Mm. Sen så hade jag ju... Ja, jag hade ju valt bunken. Det är så sjukt flummig alltså. Jag är ju tv-kock nu. Ja, jag vet. Och du gör det på ett väldigt fint sätt. Oj, oj, oj. De bara hackade på ett speciellt sätt så de flög ur. Eftersom att vi gjorde majonnäs här första så är då min plan att göra den till en vitlöksmajonnäs. Jag kommer att använda mig majonnäsen som vi slog nu till Skagen. Och den kommer jag kanske smaksätta med lite mer senapstoner till sig. Gå in med lite mer vinäger för att bli lite frisör. Och sen kommer jag även göra en liten salsa typ på den här tomaten. Lite rödlök, en skvätt citron, lite socker för att få upp sötman lite mer. Plus... kanske lite pickles där borta. Det ser väldigt trevligt ut där också. Tips till er där hemma. Håll in en bakre del av en metallform som du sen kan smasha med om man inte har en stekspad. Nu har vi inte någon stekspad. Då är det dags att steka lite smashed burger då. Jag tänker mig att jag går in med de här direkt. Är det så här man gör i vanliga fall? Nej, jag tror faktiskt inte det. Men oj! Oh, jävla burgare! Ja, vad ska man säga? Det här gör jag bara för att det är tävling. Kolla, nu kommer han ta bort lite. Jag vill inte ha en planet till början. Det förstår jag. Ja, sådär ja. Bam! Du smash. Jäklar vad fin din blev! Vad sexy! Så där ska det se ut Jonas. Den är bra här också. Åh jävlar! Vadå? Det där var snyggt. Det där var riktigt snyggt. Jag tar posten här då. På lite vatten. Det här blir en fin liten borgare. Ja, inte så fin va? Nej, det är lika sexig som det är, men ska jag vara helt ärlig. All right, då är de klara. Då sitter jag här. Med ögonbindel. Få en burgare i handen. Det är tanken, och jag sitter nu med ögonbindel för att nu går jag enbart på smak och ingen alltså hur det ser ut. Nej, sådär då. Nu har jag ett bra grepp om den. Mm. Ja, det känner jag. Trevlig burgare bara så här genom att känna lite på den. Då hugger vi in direkt då. Det var en bra burgare alltså. Vad är det som är bra med den? Den är saftig. Mm. Det var så riktigt bra kött faktiskt. Mört. Kan du urskilja vilket typ av kött det är? Nej, någon nötkött skulle jag gissa på. Det är ett speciellt djur det här. Har du smakat kängor någon gång? Nej, och jag kan också tillägga så att det är jävligt mycket skrämselfaktor. Att jag här, de kan mata mig med kängru. Men det här var en bra burgare. Det måste jag gärna säga. Den här var drip. Drip. Okej, då kör vi. Det här är lite större kan jag känna direkt. Lite mer maffig. Då går vi. Den här var jävligt god burgare. Jag vet inte vart man ska... Fan, båda var goda, men den här... Det var något annat på den här, alltså. Det kan jag säga. Det var någon smak, jag vet inte vad... Det är någon sån här stekyta på köttet, typ. Mm. Som är väldigt, väldigt god den här. Ska jag säga vilka som var godast? Det förstår jag, säger du. Och vilken jag tror är alltså, proffsburgaren. Den här. Den här tror jag är proffsburgaren. Det här är klockan, typ. Gratulerar Jonas! Var det Jonas? Wow! Det var din? Ja. På riktigt? Ja. Grattis! Cool. Den här var jävligt god alltså. Fan, nu står det 1-1. Ja. Den här var riktigt god alltså. Jonas kan sina burgare. Jonas kan sina burgare. Ja, men smaka skillnaden Pontus. Det var stor skillnad av godhet tycker jag också. Alltså, det var jävligt. Godhet. För att det var någon slags stekyta på den som var... Sådär då. Jajamensan. Sista rätten egentligen. 1-1 står det. Ja, spännande. Det är oväntat men spännande är det verkligen. Vad tror du att det kan vara? Alltså det jag säger choklad, jag säger hallon, jag säger smör, ägg. Det kan antingen vara så här kladdkaka, chokladfondant eller muffins kanske också till och med. Muffins, ja. Det hade varit gott, men det är chokladfondant. Det är chokladfondant alltså. Ja. Okej, spännande. Hur känner du kring efterrätter generellt? Är det något du håller på med? Det är jag inte alls expert på. Nej. Önskar jag vara mycket bättre på det, men jag tycker det är så svårt att handla mer om kemi liksom. Men en chokladfondant, känner du att du har den i huvudet eller? Nej, inte exakta mått och mängder, det går inte. Kan du? Nej. Jag har ju aldrig gjort en chokladfondant, så att jag är lite av ett wildcard här. Mm.
Då kanske vi ska göra något att vi ändå följer någon sorts recept. Det tycker jag. Ska vi säga att vi får kolla på receptet typ 30 sekunder och en minut någonstans där? Totalt. Nej, man får kolla en gång. Vad säger de om det? Vad säger ni om det? Vi kan köra på det. Okej. Okay. Ja. Jag är nervös på det. Jo, vi kör igång då. Mm. Så jag kommer lägga den här. Och sen så, då är det bara att börja läsa. Och ta för sig. Får man sätta igång då så länge kanske? Ja, man vill ju få med så mycket som möjligt här. Verkligen mm, bara... i den där mörk och klar. Eller hur det där? MSK. All right, slut. Ja, okej. Okay. No more phone. Vad fan är en matsked? Vad är en matsked? Det börjar ju... Det här är en matsked. Men det här? Ja, det kan också vara en matsked. Vad står det? TSK? 15. Nej, det står inget sånt roligt. Ja. Får vi köra på... Jaha, du gör sådär? Ja. Oj, okej. Okay. Va? Nej, jag kan inte säga det. Nu vill jag inte göra så här längre. Nej, det förstår jag. Ja. Hur som helst, jag börjar med att göra det här. Vispa det här vitt och poröst. Vi fick inte läsa, vi såg bara ingredienserna, vad som fanns i, så vi såg inte hur man gjorde det. Så nu går vi bara på känsla helt enkelt. Fina. Är det mer socker eller? Det är socker i det. Nej, det där är... Okej, jag ska se. Nej, det där är... Nu börjar jag städa sen. Nu börjar jag se. Nu kommer jag sabotera lite grann för Jonas här. Så här ser ett smörpaket ut. Det är rätt enkelt att avgöra hur mycket x antal gram det är. Kommer du ihåg hur mycket gram det var? Ja. 75. Ja, det... Nej, du kan inte sabba. Ja, du kan få göra så där. Har du haft ditt smör? Ja, men det är inte första gången jag mäter smör, det kan jag säga. Nu känns det som en tävling här. Det känns som att du har gått in i dina mästerkockskläder igen. All right, Jonas. Du kör ju på en metod när man smälter choklad. Ja. Med vår vattenbad, eller hur? Exakt. Och jag körde i mikron. Då blir det så här. Och nu har intervall, så 30 sekunder och sen mixar lite grann 30 sekunder igen. Lite tips till hemmakockarna hemma. Men det smakar ju konstigt. Ja, exakt. Det kommer smaka mikrobröd också. Jag kommer gå i lite med salt här. Salt höjer ju upp smaken. Inte mycket så det smakar, utan bara lite grann. Så det är så här, biffa till lite grann. Så går vi med. Boom. Det här är just the money shot. Det där är någonting. Lite mer. All right, sen ska vi dessa bara upp i formar och sen så kör vi in i munnen. Sådär. Mm-hmm. Då är det klart. Då är vi klara. Oj, oj, oj. Mm. Nu har vi Chefus Magnolius här. Kolla här. Oj, oj, oj. Mm. Kolla där. Sexy, sexy. Två olika... Ja. Men mycket samma. Mycket samma. Ja, väldigt samma. Om jag ska få gissa på uppställningar, eller upp... Då tror jag att det här är... Maestro. Mm. Det tror jag. Och det här är Jonas. Oh, spännande. Jag tror att Jonas tänkte att två blir mer, eller två blir bättre. Mm. Det kan det bli också. Men också så här på fin restaurang, då vill man ju ha lite mindre portion. Men jag hugger i. Kör bara. Går rakt igenom där. Mm. Mm. Mm, ganska fast här, måste jag säga. Ska vi se. Fan, Jonas, blir du också lite småhungen och säger kul att äta hela tiden? Ja, fan, ja, jag blir också bara slavar här i köket som bara lagar och lagar och sen äts det upp. Ja, ja, det här är bra. Den är jäkligt god. Bra chokladsmak. Mm. De ser ju inte så trevliga ut, någon av dem. Ingen av oss hade ju bra formar för det här. Nej, vi fick köra de här koppar. De här ojävla, sådana koppar. Okej, all right, kör på den här då. Här, ska vi se om det rinner nu. Nej, vad är det dåligt med rinna här också? Ska vi i mitten? Ska jag i mitten? Ja, det är mitten jag ska göra. Ja, här har vi rinnet, ja. Här har vi det där riktiga choklad, ja, som bara rinner ut. Tråkigt om det blir lika här nu. Nej, då blir det en jävla rätt. Jajamän, så. Båda blir alldeles smarriga. Den här vinner för att den hade rinnet. Det är ändå det man vill åt, alltså när det rinner ut liksom. Nej. Ja. Det där är vinnaren för mig. Och nu är det intressant, för antingen vinner Jonas det här. Mm. Står 1-1. Mm. Det står 1-1. Mm. Så. Vem har fått den stora kronan? Det är Jonas. Det är Filip. Nej, det är inte. Ni är så jävla hård. Ja. Jag vågar inte vara mellan er nu. Det är så konstigt med. Vem har fått den? Nej, grattis. Va? Det är Filip som... Filip tar hem. Filip tar hem det. Ja, han tar hem. Okay. Ja, det är tur. Fan, mitt rykte var på line också. Hade jag misslyckat det efter det här i vattnet. Ja, det var tack och hej för min del. Ja, exakt. Han vill ju ha... Alltså, nej tror jag. Eller det ja, skitsamma. Ja. Jonas, det är han vill lack också, tror jag. Nej. Tack snälla hörni, det var superkul att vara med här. Tack så mycket till Filip att han ville ställa upp helt enkelt och tävla. Jag var så glad för att ni fick se oss, hoppas jag tyckte det var kul. Så får ni också gå in till Filips kanal, som där är mycket matlagning. Extremt mycket mat, bara matlagning. Glad matlagningsflur, så att inspirera er där hemma till att laga mer mat. Ja, det är ju fantastiskt. Det är väldigt bra, den finns i beskrivningen. Mm. Så där kan ni gå in och kika. Ja. Och så ja, vi tackar väl för oss. Det gör vi. Bra jobbat hörni. Klockan. Yay!